Men fy fan vad dåliga de är, St. Louis. Ja, du har fått ihop det rätt bra ändå. Det finns, alltså framförallt Erik Karls äske, vi kan gå in på den matchen för den lite spännande. Ja, det borde bli typ 6-2 eller något. Så. Man kan säga att du har som en inre liksom, XG-kalkylator i huvudet. Så du vet ungefär vart du ska landa. Och målvakten i spel 3-3, som man får spela med spelövertag, men med öppen kasse. Spännande måste jag säga. Det här gillade jag starkt alltså. Varmt välkomna tillbaka till ett nytt avsnitt av Hockeyfeber. Och med mig i rutan i vanlig ordning, Per Andersson. Tjena! Tjena! Läget? Det är fint, vet du. Redo för en ny hockeyvecka förstås. Ja, man. Den har redan börjat. Den har redan börjat. Vi spelar in på tisdag idag istället för måndag. De hade varit lite sena på att släppa oddsen här på snabbare. Så att vi avvaktade till idag. Men det gör väl ingenting. För vi har massa smaskiga spel att skicka med idag ändå. Mm. Det var lite hockey i natt med. Det var lite hockey. Hur mycket har du tittat nu då? Nu är vi en månad in snart i säsongen. Är det varje natt du... Ja, det är det. Du har redan sett 80 matcher liksom. Eller nej, det räcker inte. Nej, jag satt och zappade igår. Nu börjar ju två matcher, började ju 12 igår och en började 1. Så att det var nästan slut lite för tidigt, tyckte jag. Ja, men det är lite skönt att vi har ställt bak klockan en timme. Man får en timme mer sömn i alla fall just nu. Så det är trevligt. Men fy fan vad dåliga de är, St. Louis. Ja, de har lite kämpigt, gubben. Jag ser att du sitter med kepsen på också. Det var ju styrsynt om du orkar sätta på dig den idag efter gårdagens trötta match där mot Los Angeles Kings. 5-1 torsk, va? Jag vill bara säga så här. Ta inte för stora växlar, för Kings var inte bra heller. De följer ju ihop totalt i andra perioden, St. Louis. De gick väl från 1-0 till 5-0 och sen fick Binnington lämna kassen. Han var inte så glad när han gjorde det heller, såg jag. Gav ett litet finger till Los Angeles Kings-bänken där. Ja. På vägen ut. Det är någonting som inte stämmer i St. Louis. Det är någonting. Jag såg när de gjorde 5-0. Jag vet inte om det var efter 4-0 var det nog. Eller 3-0. Eller, skitsamma. När det började falla ihop så tog han timeout i alla fall. Och då såg man när han liksom gick på bänken och pratade med spelarna. Normalt sett så brukar de ju samlas och så stå liksom i en klunga och du vet så här. Här var det liksom, alla tittar rätt fram. Det var liksom ingen som... Ja, frågan är hur långvarigt det där blir om det fortsätter. Alltså för det, jag håller med. Det ser ut som någonting inte riktigt stämmer där på bänken. Alltså. Så att, för annars tycker jag... Alltså de har ju spelarmaterialet och de har ju förutsättningarna, men det... Ja, det är något som inte stämmer. Mm. Men du, jag tänkte vi ska dyka ner i ett annat av dina gäng. Vi pratar mycket om dina lag för stunden. Mm. Det spelas två SHL-matcher i natt. Varav den ena är matchen mellan Frölunda och Växjö Lakers. Ikväll spelas det. Inte ikväll, ja. Nej, det är inte bara, hockey på natten. Nej, inte bara hockey på natten. Det finns lite på kvällen här också i Sverige, som tur är. Ja. Nej, men Frölunda får besök av Växjö Lakers. Och på tal om St. Louis och inte får det funka riktigt. Så jag vet inte, vad säger du om Frölunda? Det känns ju, tycker jag, inte som att det riktigt hänger i som man hade hoppats om man är Frölunda hit, antar jag. Nej, det är väl i början så... kunde man ju leva lite på att man trots allt gjorde bra matcher och så vidare. Och att liksom bara inte lossna inom situationstecken. Nu börjar man glida ner mot de nedre regionerna. Och sen ska väl sägas att det är ju... fiskeligt jämnt alltså. Så att, Ja, det är en otroligt jämn tabell. Jag kan ta fram den här. Det är alltså Frölunda på en 8:e plats, men det är 23 poäng. Ledande Örebro alltså på 29 poäng. Mm. Och så då det, har de en match mindre spelad också. Så att, ja.
Ja, det är ju sånt getingbo alltså, så det är helt sjukt faktiskt. Så att, men med det sagt så 2-0-torsken mot Malmö. Alltså jag... Nej, det är någonting som inte stämmer helt enkelt. Och jag kan tycka att så länge det fortsätter så ser jag ingen anledning till varför man inte ska kunna spela Växjö en sån här match. Nej, jag var ju lite så, jag var lite idélös inför någon gång. Men sen så började vi prata lite där innan och du snackade upp Växjö lite. Och jag blev mer och mer sugen att snegla på den sidan också. Fick ju tillbaka lite spelare här senast i matchen mot Färjestad. Man till slut gick segrande med 3-2. Och man har ju ändå respekt för det här Växjö-gänget och vad de har i offensiven framför allt. Och nu med Rosén tillbaka också där i första kedjan med Gustafsson och 16. Det känns ju som att det finns höjd helt enkelt. Ja. De har spelat rätt okej också trots lite förluster här då innan det. Det man kan säga är väl att man kanske vill snegla lite mer på moneyline-oddset än raka möjligtvis. Med tanke på att båda har ju varit lite kryssbenägna. Ja, jag tycker inte det är fel. Du får alltså just nu 2,35 här på snabbare på en moneyline. Jag kan tycka att det är helt okej på Växjö om man är lite sugen att luta den sidan. Och det är vi väl då, så att det får bli första speltipset för dagens, eller för veckans podd. Växjö Mannelang 2,35. Sen har jag ett i andra SHL-matchen också. Alltså, då är det mer än vad jag har. Linköping mot Timrå alltså. Nej, jag bara tar en kik på överlinan. Alltså, jag har sett och sneglat på den här. Att det är en 5,0 lina, en 93. Men... Min första reaktion var att det inte skulle vara en 5,0 lina. Sen så gick jag in i tanken och tänkte lite. Och så bara funderade, kan det verkligen... Är det ett bra spel att ta över den här, eller? Du landar att du gillar den. Ja, men jag gör det. Jag tycker att det är en sån här där man kan kanske... Man behöver inte bomba någon sån här. Men jag tycker inte man behöver ta en över 5,0. Utan jag tycker att man kan avstå. Eller också kan man dra till lite och kanske spela över 6,5 till ett väldigt högt odds istället. Hitta högre och högre odds istället för. Nej, men jag tycker att det känns som att det är antingen eller. Jag ser framför mig att det kan rinna iväg i den här matchen. Alltså det man ska ha med sig, dels Linköping gör en ganska bra match mot Leksand senast. Man skapar rätt bra framåt i båda matcherna ska sägas. Man är väl det bättre laget där. Så det är väl en positiv trend man har med sig. Och sen Timrå har vi pratat om mycket under säsongen, är ju ett framtungt lag. Har ju sina liksom stjärnspelare framåt med Anton Lander och Dahlén och så vidare. Så att, jag kan väl tycka att övern lockar mer än under i alla fall om man nu skulle. Ja, vi kan sammanfatta det så. Behöver inte. Jag vill bara skicka med tanken att överlinan är hög. Och det är inte så får man väl kika närmare spelstopp vad man tycker. På tal om svensk hockey. Veckans snackis som vi ska snacka om. Den kommer här. Timrå som klev fram och avgjorde i övertid i matchen mot, ska vi se så att jag säger fel här, Örebro. Och det gör man genom att plocka målvakten i spel 3-3. Så man får spela med spelövertag men med öppen kasse. Spännande måste jag säga. Det här gillade jag starkt alltså att se. Jag hade nämligen varit indragen i en liten diskussion här på Twitter så sent som förra veckan tror jag det är. Förra sak samman, någon frågade varför ingen som gör det här, och det är nog ganska många inklusive jag själv som inte trodde att det var tillåtet ens till att börja med, att man fick göra så här. Ja. Men det var tydligen tillåtet och Timrå är först att göra det. Jättespännande tycker jag. Vad är dina tankar när du såg det här? Mina initiala tankar är väl att jag tycker att det är sjukt intressant på grund av att sånt här sporter, när de hamnar i en utvecklingsfas tycker jag alltid är intressant. För det blir lite extra lager. Det är lite som i handbollen när de börjar rycka målvakten när de hade en utvisad. Det var inte heller norm för x antal år sedan. Och
Och det är ju någonting som typ alla lag gör nu. Ja. Det är ju jäkligt intressant. Jag tänkte jag skulle försöka samla på mig lite data liksom på det här, hur liksom plus EV-beslut är här, eller är det ens ett plus EV-beslut, men jag är ju så jättesvårt att se att det här inte är fördelaktigt. Alltså spelövertag 4-3 är ju, om du har fyra gubbar med liksom fräscha kroppar på isen som är lite utvild, det är ju ett enormt övertag 4-3. Alltså det tråkiga i det hela, om man ska säga så då, det är väl att det kommer väl förmodligen landa någonstans i att de fattar ett beslut det likt NHL då, att om du rycker målvakten och förlorar så förlorar du även den poängen som du har säkrat. Ja, för nog måste de väl nästan ta besluta någonting så att det inte, för det här kommer ju utnyttjas ganska ordentligt ganska snabbt annars, tror jag. Ja, alltså någonstans så tror jag att det är där man kommer landa. De kommer ju följa efter NHL, det har de gjort tidigare. Så att, men fram tills dess så ska det bli intressant att se om vilka lag som det där hänger väl lite på om man, alltså, om vi säger att du, om du tycker att du har, att andra laget har en fördel i en straffläggning, så varför inte liksom? Ja, jag kan bara hålla med. Det är klart att det måste vara. Det är klart att det måste vara plus CV och rycka målvakten och spela 4-3. För jag menar. Jo, men det blir ju ett enormt spelövertag. Det är sällan du tappar puck i 4-3 och nej, det jag tror bara att det är bra beslut att göra så här helt enkelt. Hade man spelat 4-4 så tror jag det hade varit tvärtom. Men ja, då hade du aldrig gjort det, absolut inte. Nej. Det är en helt annan sak. Nej, spännande och intressant att se att Timrå vågar testa någonting sånt här som jag tror kommer få lite ringa på vattnet. Ja. Vi hade ju en sak till, vi valde veckans snackis. Vi kan ju ta upp den i alla fall, som var intressant. Och det var ju faktiskt i Hockeyallsvenskan. Vi diskuterar ju inte så mycket Hockeyallsvenskan här, men det var en liten incident i matchen mellan Kristianstad och Tingsryd här i veckan. Där någon tar beslutet att kasta in en banger, va? Mot arenan eller mot isen och målvakten där i Tingsryd. Ja. Du har bättre koll på vad som hände därefter. Ja, det som jag tycker är intressant i den diskussionen, det är väl egentligen efterspelet då. För man avbryter ju matchen. Ja, de avbryter matchen. Ska sägas. Och sen beslutar man att man ska återuppta och spela klart matchen. Ja. På de 14 minuter som återstår. Ja, och då skickar man ut 5 spelare på isen som bara står och liksom, vad ska man säga, passar puck. Ja. De stod och pratade lite och passade lite puck emellan sig, så att det var liksom helt meningslöst egentligen då. Det är väl någonting som tränarna förmodligen kom överens om, det i och med att det stod 5-1, så tyckte de väl att det var helt meningslöst att slita på sitt manskap givetvis, och det köper jag. Men det är inte det som är intressant tycker jag. Det som är intressant tycker jag, bör Timrå tilldelas 3-0-seger eller inte? Eller Tingsryd menar jag. Bör de tilldömas 3-0-seger eller inte? För att min första tanke var, när jag såg att de hade lämnat in protest, Tingsryd, det var, fan vad löjligt när de ligger under med 5-1. Matchen var ju liksom avgjord kan man säga. Men och sen är min andra tanke då, regler är regler och jag menar, det har ju hänt tidigare att fotbollslag och ishockeylag, att det har hänt sådana här incidenter, och då liksom har andra laget tilldömts 3-0-seger, så varför skulle det inte bli så i detta fallet? Och då kommer ju nästa förutfråga då. Vi hade 2 tjejer som iklädde sig Leksands tröjor eller var det tvärtom? Brynäs. Spela i Brynäs. Ja, Brynäs tröjor. Och häckla, alltså, vad är det som säger att inte man iklär sig en Timrå tröja till exempel i SHL och börjar kasta bangers fast man tillhör det andra laget? Alltså, var ska man dra gränsen liksom? Det är jättesvårt, så jag förstår ju att det är svårt. För jag har faktiskt ingen åsikt. Jag kan inte bestämma mig om jag tycker att de ska tilldömas 3-0-seger. Det här är ju liksom en sån här, man är inte så van i, alltså fotbollen förekommer ju mer frekvent, alltså hockeyn, det är inte vanligt att såna här incidenter förekommer, så att man står ju lite handfallen i hur man ska tänka, tycker jag också.
Nej, jag förstår. Så är det så, jag tycker att det är så jäkla tråkigt att liksom bestraffa laget ute på isen för att någon idiot i publiken får för sig att göra en sån här sak också. Så att, ja, fast å andra sidan, vad ska man göra då? Du måste ju bestraffa laget, ja, så att du inte... För det är ju ja, de har ju ett ansvar. Så protokollet som jag har förstått det som är ju att du får väl, måste ju ta ut... Det hade ju varit någon incident nyligen i SHL som var på gång där med pyroteknik. Då hade de ju tagit ut dem, beslagtaget där de hade på sig och sen fått gått in på arenan igen. Liksom. Mm. Ja, det får väl inte förekomma att det kommer in grejer, men det är ju svårt att liksom... Ja, det är det ju. Finns det en vilja att liksom få in grejerna så såklart att det går. Liksom. Ja, fast... Ja, jag vet inte. Någonstans faller det ju på liksom arrangören och se till att det inte får hända. Och då är det ju hemmalaget i det här fallet som kommer få bestraffning. Så att, nej, jag tycker det är jättesvårt som du säger. Jag vet inte heller liksom vart man ska landa. Så att, ni som tittar på det här får gärna kommentera här nere hur ni tycker att man ska agera i sånt här. Mm. Sånt här fall. Ja. Ja. Vi går vidare till NHL. Ja, Per, du har tittat mycket NHL här på slutet, vet jag. Eller slutet, oh. du tittar, gör inget annat än att titta NHL. Nej. Du analyserar match efter match. Och du hade en liten rant här om St. Louis och Burnout-snittet som spelade match mot Los Angeles Kings i går natt. Då. Och Kings, de ska ju åka och... besöka Dallas Stars i natt. Mm. Och vi har snackat ihop oss lite här och lutar väl lite åt hemmalaget Dallas? Ja, inte lite. Lutar väldigt mycket. Ja. Tycker att Dallas har öppnat bra. Har väl kanske inte riktigt de absolut sista matcherna, men det har varit en hel del borta matcher och de är ju som allra bäst hemma, och jag tycker inte att Kings, jag tycker de har haft lite medstött Kings, och tittar man på XG-siffrorna mellan St. Louis och Kings så var de ändå ganska likvärdiga. Det var ju det där fallet i andra perioden där som gjorde att matchen liksom... Sen är det väl klart att leder man med 5-1 så kanske man inte tar ut sig anfaller så mycket, så att man får väl ta dem. Det blir ju lite avslaget där i tredje liksom, så är det ju. Ja. Men ja, bortser man från Dallas senaste matcher så överlag har man ju varit jäkligt bra ändå. Mm. Det var tuffa borta matcher, det har varit Boston, det har varit Rangers man har spelat emot det senaste i förlust också, så att då hade man ju så hemma is då. Men man kommer ju utvilad inför den här matchen till skillnad, till skillnad mot King som ändå hade match igår. Så jag håller med. Det är en stor faktor med back-to-back alltså. Det är det. Ja, man ser det nästan varje dag. För att det är ju så att asiatiska marknader eller marknaden borta i de här där de stora pengarna kommer in så att säga, de öppnar ju ofta oddsen lite senare på dagen. Och man ser ofta hur Europa-bookisarna, de ligger lite högt innan det och de här stora pengarna börjar komma in. Och back-to-back är en faktor. Och visst, man ser det kanske inte jättetydligt första två perioderna, men tredje perioden där, då brukar det ändå märkas liksom att det är svårt att hänga med sista minuterna. Och XG-siffrorna så här brukar också tyda ganska tydligt på det. Så att, jag tror att Kings kan gå en ganska tuff match till mötes. Dallas är ju ett lag vi har mycket respekt för att snacka upp dem inför säsongen som ett slutspelslag. Och Robertson, Rope Hintz och Joe Pavelski där i första kedjan. Mason Marchand som kom in från Florida tycker jag har varit jättefin också. Så att de har ju andra spelare där med. Ja, nej, men jag tror det är ett bra spel i natt faktiskt. Nej, jag tror det också. Ser ut som Heiskanen kommer spela, ska sägas. Miro Heiskanen, backen. Det enda skadan man har egentligen då är Jake Oettinger. Vilket är såklart ett jättetungt tapp. För det har väl kanske varit NHLs bästa målvakt, tycker jag, de här inledande 10 omgångarna. Men Scott Wedgwood bör klara sig skapligt ändå med tanke på vad han har framför sig. Mm. Så det blir vårt andra spel, eller tredje, hur man nu vill se det där med SHL. Reken i timmer och matchen. Nej, andra. Andra, ja. Det var bara en tanke. Dallas Stars rakt till 2-10 hittar man här på snabbare just nu. Mm.
Vi går vidare till våran andra match där vi har en tanke i. Och det är ju Vegas Golden Knights som åker och gästar Washington Capitals som spelade match i natt. De också mot Carolina Hurricanes. Det blev en 3-2-förlust efter... Ja, förlust på straffar blev det väl. Stod väl upp helt okej i den matchen kan jag tycka, men... De fick ju slita ont och dessutom en ordentlig skadelista i Washington här. Ja. Ganska tunga namn får man säga också. Tom Wilson och Niklas Bäckström har ju varit borta ett tag. TJ Oshie är återigen skadad. Han har ju haft mycket skadeproblematik och saknas. Dessutom lite utfyllnadsspelare av karaktär bättre i Carl Hägglin och Connor Brown som är borta. Och sen John Carlson som saknades ju igår. Får se om han är tillbaka idag eventuellt då, men... Skadelistan är ändå ganska påfylld så att säga. Ja, och Ovechkin blir inte yngre. Nej, han blir ju inte det. Även om han fortfarande kan skjuta rätt så... Ja, nej, jag tycker nästan ändå åldern börjar lite smått märks den, eller? Ja, lite faktiskt. Ja. Framförallt tycker jag att de här dalarna han har... Alltså, nivån han håller är fortfarande sjukt ja, hög. Ja. Men dalarna han har, de är lite längre och lite djupare. Liksom. Det får man ändå säga. Om vi tittar på bortalaget Vegas Golden Knights då, så får man väl säga att det är en jäkla smaskig start på säsongen. Mm. De går som tåget, det här gänget. Ja, vi diskuterade ju det här innan. Jag sa ju att jag trodde att jag skulle ha de här som min vinnare. Men så blev ju... Fick de ju ställa... Andre keeper i mål där, så att... Ja, just det, du slängde lite här i försäsongssnacket. Ja, man blir lite tveksam då. Men senast mot Winnipeg här så... alltså, det blev 2-1 på overtime efter en... vad ska man kalla det? En delikatess från Eichel. De borde ju vunnit. De borde ha gjort mycket tidigare för han Helleback. Vi skrattade ju lite innan här när du tog fram XG-siffrorna. För jag sa ju till dig där, ja, det borde bli typ 6-2 eller något. Så man kan säga att du har som en inre liksom, XG-kalkylator i huvudet. Så du vet ungefär vart det ska landa. Nej, så de var ju helt överlägsna. Helleback stod ju på huvudet. Ja. Milt alltså, sagt. 6,54 XG, det är... Jag som nästan knarkar sådana underliggande siffror kan säga att det är väldigt sällan du ser så hög XG i en enskild match och sen att det blir två mål. Det, ja. Man kan ju säga så här, Connor Helleback är fortfarande NHLs bästa målvakter i alla fall. Fy fan, ja, en del grejer han gjorde, man säger, va? Blir det inte mål? Ja, nej, Karn är sjuk, han har varit där uppe i många år nu. Han fortsätter att reglera och... Han gjorde ett par sådana där Henrik Lundqvist-räddningar faktiskt. Så att, nej, så det var... Men med det sagt så just den här Eichel... jag hade ett litet extra öga på honom för jag såg ett klipp på... Jag vet inte om det var Facebook eller TikTok eller något. Det var något socialt media där de jämförde Marner och Eichel. Hur de beter sig när de kommer in i zon. Och Marner, han bara dumpar pucken. Och Eichel och sånt, så här menar de på ska man göra. Och så åkte han in i zon och så fick han 2-3 spelare på sig. Men han liksom bara vårdar pucken och så körde han runt och kom fri. Aha. Och så la han en farlig passning. Alltså han spelar med ett sånt sjukt självförtroende just. Ja. Och då var det lite talande också att han gjorde just det här övertidsmålet. Ja. Liksom han tar in pucken i zon och så åker han runt ett par varv och sen också attackerar han och så bara lägger han in pucken. Och det, alltså han spelar med ett sånt sjukt självförtroende just nu. Ja. Så att, Nej, Vegas och Jack Eichel ser sjukt bra ut. Det är inget annat att säga. Så att vi kommer spela Vegas. Jag har redan skickat med det här speltipset lite tidigare då på sociala medier. Men den har droppat rätt kraftigt här just nu på snabbare ska sägas. Men den finns fortfarande kring 2,20-2,25 medan vi spelar in på rak seger. Och det tycker vi är bra. Mm. Så vi skickar med den om man går ut och fiskar lite. Ja.
Sen ska vi se, du hade ju någon tanke där Per i en av de sena matcherna i natt mellan Vancouver och Devils. Ja, jag har en liten oddsmacka. Jag har en liten tanke här, och det är att Vancouver spelar hemma mot Devils. Devils som har imponerat och det grövsta på mig de senaste matcherna. Ja. Nu vet jag inte. De är så sjukt bra. Vad händer? Alltså, de går ut och... Visst, Columbus senast var ju vad det var. Columbus är inte bra. Men alltså sättet de går ut och slaktar i match efter match, och även mot bättre motstånd, vinner de ju underliggande siffror och skapar ju mer liksom framåt och ändå ganska organiserat bakåt. Ja, det ser bra ut om man håller på Devils. Jag får nog flytta upp dem i den där rankingen vi hade för säsongen. Jag har en tanke. Jag kan vara helt snett ute här, för det kanske är, men jag tycker att det är en väldigt, det är en 6,5-lina i den här matchen, och jag är inte alls säker på att det blir så målrikt. Det är väl lätt att tro det när de bombar in 7 puckar på Columbus, och Vancouver har spelat en hel del målrika matcher och är väl också lite framtunga sådär, men... Jag kan tycka att det är värt en lillpeng i alla fall att komba. Du kan komba New Jersey Moneyline under 5,5 mål till 4,40. Och du får, spelar du New Jersey rak och under 5,5 mål så får du 5,80. Så att... Det är en häftig liten variant om man har den reelen som du ändå har. Jag kan jag tycker bara att den matchen man såg den... Jag tycker att de har satt defensiven så bra, så att jag håller inte för otroligt att de inte släpper in så många puckar mot Vancouver. Och, det jag tycker är positivt med den taken du har på det också är ju framförallt att de har ju inte släppt in så mycket puck när målvakterna bara har gjort sitt jobb okej. För att det är som du säger, defensiven, de släpper inte till mycket farliga chanser bakåt. Och Vanecek i målet tycker jag har steppat upp lite grann. Han börjar se ut som en ganska tydlig första målvakt i det här Devils. Så att jag tror också att vi kommer se att New Jersey Devils som inte släpper in så jäkla mycket mål och fortsätter många på så här framåt. Då undrar jag hur långt det kan bära, alltså, för att det ser jättebra ut. Ja, och sen vet man ju med sig också när de spelar på borta is, de här lagen, så det är oftast att bevaka en ledning. Det är inte så mycket rush framåt bara. Eftersom de spelar i olika divisioner också så har du den aspekten att skulle det vara ett lika läge och 10 minuter kvar, då brukar man vara lite mer, som du säger, man vill vårda den poängen ofta liksom, istället. Skillnad om man är i samma division, för då har du ett incitament att försöka få med det full pott och nolla motståndet. Så att, det är inget sånt som jag kanske, men jag tycker... Jag kommer spela, det är ändå en sen match och det är ett kul singelspel tycker jag. Ja, det var en tanke du hade, och så sa du kan skicka med din tanke, Andreas. Och så sätta och snurra liksom. Det är två matcher egentligen. Som jag tycker ju någonstans att Seattle Kraken är ett lag jag verkligen gillar riktigt, riktigt mycket. Nu är det tufft motstånd i natt. Man ska alltså åka och spela... borta mot Calgary Flames, vilket är laget jag tippar som Stanley Cup-vinnare i år. Men jag måste säga det, och jag har ju sagt det sedan förra säsongen, de är bra. Och jag tycker att folk får och börjar få upp ögonen för att det här är ett bra gäng. Alltså. Och just att de har så många spelare som är med och skapar i det offensiva och har en förmåga när de sätter spelet att liksom också stänga ner motståndet. Och de är jobbiga att möta helt enkelt. Så att jag sneglar lite på någon form av pluslina här. Plus 1,5, kanske plus 1. Jag har inte tryckt av än och jag kommer nog inte göra det än. Utan jag måste snurra matchen lite till. Men jag lutar Seattle Kraken i alla fall i den här matchen mot Calgary Flames. Ja, jag förstår det. De är faktiskt bra. Alltså, och det som är sjukt intressant är att de ofta... Alltså, även om de gör 5 mål så är det ofta 5 olika målskyttar. Ja, det är just det som är en sån jäkla styrka. Och det är där jag någonstans har velat lyfta och trycka fram ända sedan förra säsongen. Sen förra säsongen, då funkade det bara inte. Men nu börjar vi liksom se ändå
Alltså du har, men kollar man första kedjan det, och andra kedjan här, det är ju målskyttar. Mm. Och Matthew Bannier som har kommit in här, rookien, han imponerar ju på det grövsta på mig liksom. Det är väl årets rookie förmodligen vi ser här. Ska vi realisera det lite så gillar jag det andra spelet lite bättre faktiskt. För att ja, det är ju helt likvärdiga odds. Ja, jag har inte bestämt mig här heller ska säga. För jag har sån jäkla respekt för Minnesota Wild. Men jag tycker att det fortfarande hackar. Och Montreal Canadiens har väl fått ihop det aningen bättre mot vad jag trodde att de skulle ha fått ihop det. Det sagt, siffrorna underliggande och så är inte jättevackra, men jag tycker att vi ser ett lag som studsar tillbaka lite från fjolårets fiasko. Man får ju komma ihåg att det här gänget för två säsonger sedan var sjukt nog i en Stanley Cup-final. Förvisso kanske lite oförtjänt och det är ett annat lag idag, men det känns som att man spelar med ett annat självförtroende och de yngre spelarna har börjat tagit för sig mer. De gjorde en fin match här senast när de vann med 7-3, blev det där? De 7-4 mot St. Louis Blues. Man ska även, det var inte så länge sedan de spelade, det var bara en vecka sedan de möttes de här lagen och då vann Minnesota med 3-1 borta. Men det satt ganska hårt inne och Montreal missade straff till exempel när det stod 2-1. Hade de fått 2-2 där så, ja, jag vet inte, alltså, och de pressar på rätt så bra för att få in kvitteringen där. Så att, tycker det är ett lag med ett annat självförtroende den här säsongen. Det ser ut som att de faktiskt törs spela lite puck, vårda lite puck. Jag säger inte att det är något kanonspel på något sätt, men jag tycker att oddsen är helt skeva här. Jag tycker, alltså, om jag bara jämför, det är samma oddsättning på Minnesota hemma mot Montreal som på Calgary hemma mot Seattle, och det köper jag inte bara. Nej, sen tror jag att Wild, jag tror att det kommer lossna för Wild så småningom för att det är för bra lag för att inte prestera bättre. Men Montreal ser ändå smygintressanta ut. Jag tycker den här första kedjan är jättesexy faktiskt med Cole Caulfield, Nick Suzuki och Kirby Dash. Kirby Dash som blev värvad från Chicago Blackhawks inför säsongen också. Så att de har en riktig ungdomlig kedja här i första som leder vägen. Och sen, mycket rutin där bakom då. De har fått ihop det bra alltså. Jag tycker den skrällen är lite intressantare än Seattle kanske. Men jag hör vad du säger och jag håller med. Jag tycker att Seattle är fortsatt underskattad. Ja. Nej, men det är lite tankar i alla fall. Inga officiella speltips där ännu, så ni får hålla koll på sociala medier på Twitter, Facebook och som alltid går in på 1x2.se där vi släpper speltips. Mm. Ja, Per. Vi skiter i hajarna mot ankorna. Ja, du menar ju på att hajarna ska tugga i sig de där ankorna. Ja, jag tror det. Men vi får väl se. Vi får snurra den lite till så får vi se. Men jag lutar lite Sharks här. Jag tycker att hemma, jag tycker de har... Ja, men fått ihop det rätt bra ändå. Det finns, alltså framförallt Erik Karls. Okej, vi kan gå in på den matchen för en liten. Det blir ett långt avsnitt idag, men det är mycket spännande som har hänt här. Och jag måste säga, Erik Karlsson, han ser ju ut som fornstora dagar, killen. Det är ju skitkul att se. Alltså. Ja. Nej, men alltså, jag tänker så här. De har spelat jämnt nu mot Vegas, Toronto och Tampa Bay. Ja. Och så kommer Anaheim på besök. De har fått lite längre vila och lite så. Alltså... jag vet inte. Det är väl lite den här risken som vi snackar om att man inte ska göra. Att man spelar mot ett lag som man tycker är dåligt istället för att spela på ett lag som man tycker är bra. Men de har inte varit bra i Anaheim. De har verkligen inte det. Jag tycker att de matcherna de klarar poäng i, det är typ för att John Gibson står på huvudet. Och för att Trevor Zegras får ett ryck liksom. Men annars då? Jag menar, John Klingberg, det är ju en av de största besvikelserna tycker jag. Mm. I den här säsongen, han är helt, alltså han är jätteblek, det finns ingenting där, backsidan ser tunn ut och jag är inte alls imponerad av Anaheim så länge. Vi har ju pratat om det här gänget, det är ett ungt lag, men, eller de har många nyckelspelare som är unga och det märks fortfarande tycker jag att man hamnar i situationer ibland som man inte behöver hamna i för att de ska leka lite Allan Ballan och så vidare, så att jag håller med, jag lutar också hajarna här. Men då tar vi den, då kniper vi den. Då tar vi den, vi hinner skicka med San Jose Sharks. Och den kan man hitta upp till 2,20 där ute på världsmarknaden.
Snyggt! Där hade ni det. Veckans avsnitt, hörrni. Det blev lite extra långt idag. Det var mycket skoj att snacka om. Ja, fint. Vi är tillbaka på torsdag 17.30 på Twitch. Då ska vi bygga bomben med 300k extra. Vi ska försöka sätta powerplayen och skicka med en hel del speltips. För det är väl näst sista omgången i SHL innan uppehållet. Ja. Snyggt, så missa inte att gå in på twitch.tv/1x2sc med start 17.30 på torsdag. Fint. Ha det bra allihopa.